Come back in. Я стою тру. Gör en vanlig person här. Det är väl antagligen lightningen då. Jag springer ut och minerar vägen. Jag har också minerat. Nej. Sallad. Fan, du har mer sallad än vad jag har. Fusk! Khaela, kan du se om du kan langa ner lite darts här? I alla fall någon enstaka. Naja, vad trevligt. Oh. Så, har vi rätt vettig täckning runt huset här. Kolla inne i avrummet. Ja, det var... Kommer två! Kunde få en restgramma på honom. Restgrammat. Ah, han gör jag. Jag ska inte. Fick inget. Okej. Åh, skit. Jag fick lite panik. Kom ihåg att tagga dem. Behöver ny motion detection. Jag måste komma ner och hämta. Där är en max. Och där var en flashbang, aj. Jag är nere. Till max. Fucking really? Nere. Jag vet inte. Behöver få upp Caitlyn. Behöver du upp en sköldmodul i mitten eller någonting? Ja, den ligger en i... Jag har en där. Den är ju på andra sidan tyvärr. Jag är nere. Släng upp en ny här. Mer i mitten. Fuck. Jag är mer i hörnet. Okej. Okay. Sorry, förlåt. Jag tar sig ut. Tack. Granat.
kan ta sig ut och rensa upp. Mycket bra gjort. Ja, det var häftigt. Och jag får nästan lägga dig i boken som en av de bästa fighterna vi har haft med VS. Brigade gjorde någonting bra. Ja. Episod 6. Både 6.